Ja, Alexander Ribbenstrand, du är ett nytt ansikte för många. Vem är du egentligen? Ja, som sa, Alexander Ribbenstrand heter jag och jag är 17 år, född 87. Kommit från Gnaget nu i våras då. Och ska köra med Djurgården nu, ska bli skitkul. Varför valde du just Djurgården? Jag tycker det verkar en jävla bra förening med bra ambitioner och bra förutsättningar för att bli någonting inom hockeyn. Djurgården storsatsar på juniorhockeyn och du är en del av den satsningen. Hur är klassen på Djurgårdens J20-lag i år jämfört med det AIK du spelade med i fjol? Jag skulle nog säga att det är en klass bättre faktiskt. Det tror jag. Både som lag och individuellt. Hur är det som B-junior få spela med de här stora grabbarna? Det är skitkul. Det är en jävla chans jag fått, så att jag bara ta vara på den. Ja, kul säger du, men jag noterade att de som bar puckan efter träning här, det var du och den andra 86a, Johannes Salmonsson. Är det sånt man åker på när man är yngst i laget? Ja, det är sånt man får ta liksom. Det är så det funkar. Men det är ett litet pris att betala för att få med på såna här grejer liksom. I fjol lät Djurgården 8 stycken juniorer prova på elitseriehockey. Hur tror du att dina chanser är att få dra på elitseriedressen redan i år? Jag vet faktiskt inte. Det är upp till mig själv lite grann hur jag presterar på träningsmatcher och träningar. Och så. Sen är det upp till Viken och Garpen då. Vi får se. Apropå Johan Garpenlöv här. Du hamnade en liten dispyt med honom under ett av de här internaten på Bosön. Berätta. Ja, det var så att jag och Alexander Hult var det. Det var ett lag där på den orientering vi hade ute i skogen där på Lidingö. Och vi kom lite efter. Och Garpenlöv trodde att vi hade alla kontroller hade varit redan tagna av oss då. Så att han sprang ut och skulle hämta in honom. Men jag hade inte hunnit till den fjärde kontrollen än. Och det visste inte han om. Så han tog in den. Jag sprang där och letade efter den i en och en halv timme säkert. Så när jag kom tillbaka så hade alla gått och käkat den. Och var ensam kvar ute i skogen. Nej, det är inte lätt Alexander. Men lycka till under säsongen. Tack ska du ha.